Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag tänkte vi prata lite VPN tillsammans med Mullvad som vi säljer. VPN är något som inte tillräckligt många känner till i mitt tycke. Och det är ett sätt att förbli anonym på internet och kunna låtsas vara från någon annanstans än vart man faktiskt är. Fördelarna med VPN, i alla fall med Mullvad, är att man kan vara helt anonym. Deras tjänst har ingen datasamling överhuvudtaget, varken om dig när du är på deras webbplats eller genom deras klient. Så du skickar din IP-adress till dem så ger de dig en ny temporär IP-adress som inte har något med din fysiska adress att göra eller din MAC-adress att göra överhuvudtaget. Så skiljer de din riktiga IP-adress. De har även ett skydd så om VPN-tjänsten skulle sluta fungera så dödar de helt internet så att din vanliga IP-adress inte läcker ut. En annan fördel som är lite sneaky kanske, det är att man kan låtsas vara i ett annat land. Och för dig som helst surfar privat och lägger stor vikt vid att ingen data samlas in om dig eller liknande så skyddar den här tjänsten också mot det. När du till exempel är på ett öppet nätverk, använder du VPN då, i alla fall med Mullvad, så får du krypterad trafik så att det är säkert även genom andra nätverk. Men hemma vid så får du då kombinationen av förhoppningsvis en säker router och antivirus, men framförallt kryptering och anonymitet och genom VPN:en. Och sist men inte minst finns det en liten fördel som man kanske inte tänker på som har blivit ett ganska stort problem och det är streaming. Om du sitter och streamar och någon håller på att försöka få dig att sluta streama eller fuska eller liknande så går det till exempel att DDoSa, det är att man får många enheter att ge förfrågningar till en och samma enhet med ganska jobbiga effekter av det. Med VPN då så kan du dölja dig om du är en streamer och sitta och låtsas att man inte är där. Men något som är att tänka på med VPN är att det påverkar såklart prestandan. För du ber din VPN-tjänst att ta ett omväg så att du kommer aldrig till ditt närmsta datacenter. Så det är värt att tänka på, till exempel om man spelar snabba spel som FPS så kan latensen påverkas. Men för vardagsanvändande, surfande, streaming och så vidare så har framförallt Mullvad har väldigt bra track record på att inte ge någon större påverkan på bandbredden. Men Mullvad som är ett Göteborgsbaserat företag tror vi. Vi vet inte om deras fysiska adress också ligger bakom en VPN-tunnel, vi vet inte. De har i alla fall servrarna nära oss och vi får ändå väldigt bra responstid. Men nu tänker jag inte dyka djupare i det tekniska bakom utan kika på hur det är att använda. För det är det som är det viktigaste. Vi kommer använda en fysisk aktiveringskod för Mullvad. De här köper man alltid in i våra butiker eller online. Och då kommer det i en sån här och så öppnar man den så har man en aktiveringskod inuti. Anledningen är att man kan köpa den här då är för att kunna till exempel betala med kontanter och så. För de här loggas ju inte aktiveringskoderna utan det är helt autogenererade. Och vi får aldrig informationen om de här utan de är helt anonyma. Så nu kommer vi följa anvisningarna här inne om hur man kommer igång med tjänsten. Det första vi gör när vi har fått vår aktiveringskod i handen är att gå in på mullvad.net. Här så ska vi skapa ett nytt konto. När vi skapar ett konto så får vi ett genererat kontonummer. Det här numret som vi får här är helt unikt och det är inte bundet till varken dig, en adress, en e-postadress eller någonting utan det enda du behöver för ditt konto är det här numret, inga lösenord eller någonting. Och när vi har det här så ska vi koppla lite tid till denna. Det här är en prenumerationstjänst och man köper då 6 eller 12 månader i taget. Så det vi vill göra nu är att vi vill aktivera vår aktiveringskod tillsammans med det här kontonumret. Det finns en massa olika sätt att betala för det. Och det vi säljer tillsammans med ESET som är distributionspartner tillsammans med Mullvad är aktiveringskoder. Så den koden du får hem i ditt paket, den skriver du in här. Så kommer motsvarande tid som du har köpt lägga till ditt kontonummer. Så viktigt att du skriver ner det här numret för det kommer inte synas igen förutom i klienten. Och det här är din kod till ditt konto. Ingen mer än så. Det finns ingen annan... Ingenting annat lagras om dig utan du är anonym i det åseendet. När vi har ett konto redo att börja köra igång, då laddar vi ner vår klient, vilket vi redan gjort. Och den ser ut så här. Vi kan ta ner fönstret så vi har den i fokus. Den ser inte mycket ut i världen, men den är väldigt, väldigt kraftfull. Genom den här klienten kan vi använda Mullvads servrar och då komma åt VPN-tjänsten de erbjuder. Just nu är vi anslutna via VPN och vi är anslutna genom Sverige och har fått en IPv4-adress. Men med ett knapptryck så kan vi direkt ändra till ett annat land.
Det vi också kan göra det är att vi kan blockera internet om anslutningen bryts. Det är lika med om VPN-tjänsten slutar fungera, vilket jag nämnde tidigare, så kommer den döda internet helt så att inte din riktiga IPS-adress läcker ut. Och detsamma med DNS. Det går även att köra IPv6 som vi ser här och här. Men det är inte särskilt aktuellt för konsumenter vid det här tillfället. Men det finns att använda. Oavsett vad du väljer här så kommer du ha extra säkerhet bara genom att använda VPN-tjänsten. Alltså att du får krypterad trafik, du får ingen information som läcker om dig och så vidare. Här kan vi välja att låtsas vara från Norge tror jag, vårt kära grannland. Så om jag klickar här och ändrar så vi kopplar från Sverige. Och nu har vi då inställningen att vi vill koppla som att vi är i Norge. Så ansluter vi igen. Så nu så kommer vi kontakta Mullvads servrar som ger oss en ny adress och skickar oss genom datacenter i Norge. Och på det sättet så fintar de internet eller om man ska säga och gör att man inte kan se vart man är någonstans. Det praktiska syftet med detta, vilket jag inte kommer säga uttryckligen, men det går ju kanske att komma åt tjänster som annars är exklusiva för respektive land. Jag lämnar det så och låter er lista ut resten. Ja, det var alltså Mullvad VPN, en väldigt effektiv men väldigt, väldigt säker och enkel tjänst framförallt som har väldigt bra policy när det kommer till anonymitet och vad för slags data som samlas in. Det är nämligen ingen data som samlas in. Och VPN som ett brett begrepp är något som jag tror många inte vet att de gärna vill ha. För det gör dig både säker, anonym och du kan låtsas vara någon annanstans när du är ute på internet. Så har du någonting som du tror det där passar nog in på mig så kan du kika och läsa mer om Mullvad på länken nedan. Och jag är som vanligt Johan på Inet och nu ska jag låtsas vara någon annanstans för en stund. Vi ses nästa video. Ha det bra. Hej då.